Let's do 10 Swedish words, Swedish road signs, warning signs. Oi! My name is not Sven, it is Martin, ja. And we start off with varning för cyklande och mopedförare. Varning för ridande. Varning för skidåkare. Varning för barn. Varning för gående. Varning för övergångsställe. Varning för stenras. Varning för stenskott. Varning för slirig väg. Varning för farthinder. Varning för ojämn väg. Varning för kaj. Varning för bro. Varning för avsmalnande väg. Varning för stigning. Varning för nedförslutning. Varning för farlig kurva. Varning för flera farliga kurvor. Varning för terrängskotertrafik. Varning för fordon med förspänt dragdjur. Varning för långsamgående fordon. Varning för cirkulationsplats. Varning för vägkorsning där trafikanter på anslutande väg har väjningsplikt eller stoppplikt. Varning för vägkorsning. Varning för svag vägkant eller hög körbanekant. Varning för tunnel. Varning för mötande trafik. Varning för sidvind. Varning för lågt flygande flygplan. Varning för flerfärgssignal. Varning för vägarbete. Slut på sträcka med vägarbete. Varning för djur. Kryssmärke. Avstånd till plankorsning. Varning för korsning med spårväg. Varning för järnvägskorsning utan bommar. Varning för järnvägskorsning med bommar. Varning för kö. Varning för annan fara. And those were the warning signs that you can find on the road in Sweden. If you want me to do the other ones, there are many other road signs out there. Let me know in the comments and I will happily do so. Thank you very much for watching. If you don't, then please subscribe to my channel and learn more about the Swedish language and language challenges. See you next time. Bye.